Like Adam out now, yeah, the another site. Let's go. Klar match alltså. Mhm. En höger, vänster. En i mitten. Tak. Vänster. Nej, Jamie, jag lägger en bomb här. Do it. Jag vet inte, vi vill inte repa kevlarna alltså. Nej, det var synd att jag gjorde det då. Du tänker på pengarna liksom. Let's do this quick. Precis. Grenade! Grenade! 61. Fan höger. Hade du tagit han förut? Ja, jag slängde ner på. Du, nej, du måste ha tagit mycket på han. Jag vet inte. Nej, vänta. Han närmsta hade jag gett 9 damage. What the fuck? What the fuck? Jag fick ju assist på han du dödade först. Men det var han du dödade först. Ja. Och han gjorde 9 damage på. Han jag inte fick assist på, han gjorde 64 på. Akta vänster kylen, scout. Han sätter mig. Fire in the hole. Vart är det sista då? Jag smokar i mitten. Han måste vara i lilla rummet där inne. Ja, låt han. Nej, lugnt, lugnt. Defuse the bomb, quick. Han hade MP7, tror jag. Han hade MP7. Det hade han. Great gun. Inte för att vi behöver dem. Jag funtar på att gå appan. Det gör jag typ aldrig på någon. Vi gör det nu då. Jag slänger ned mitt och hoppas att han är där. Var han där uppe? Han var ju det. Let's go. Flashbang. Deras scout. Okej. Okej, ja. Jag orkar inte, jag hörde klicket innan. Klick! Fick de tillbaka oss. What else? Men då vet du vad de har. Let's go, let's go! Fire in the hole! En höger. En vänster, tacka 42! Upp ett tak. Andra var vänster. Nej, jag trodde du var med. Nej, jag dog av han. Jag tog 42 på han. Jag är efterbliven. Det går inget bra för mig. Ska du ha en scout? Nej, du hade... Jag hade råd med scout. Jag vet inte vad det är. Jag tror det. Oj, ja. Oj, vad gör jag? Hallå? Höger sida. Va? Minus 34? Ligga och kolla. Uppe. Mitt fel. Han skulle inte ha repeakat sådär. Han skulle inte veta att jag var kvar. Sista. Ja, det har varit jobbigt här nu. Det är bara att köpa. Också vänster. Bra.
I play like shit. I play okay. It's okay. It's only game. Why you have to be mad? Ooh, ja, jag trycker på taket vänster. Jag spelar väl höger sidan här. Very good. Let's all make it on tonight. Very good. Snyggt. Vänster. Oj, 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 han dinkar. Wow. Kan du backa tappa? Appa. Säker? Japp. Ser han inte? Counter-terrorist win. Det såg han. Skönt att han sköt med huvudet. Ska jag inte slösa på Kevlan, det är viktigt. Nej. Man sköt inte mig någonting. MP7. Go, go, go. Fire in the hole. Höger sida. Mitten. MP7. Okej. Okay. MP7. Jag vill inte ha. Jo, mycket bättre än nu. Jag tycker inte den är så bra på long range bara. Umpen nej. Bestämmer. Nej, umpen tycker jag är bättre på long. MP7 tycker jag inte är bra alls på lång. Bomb höger. Oh. Han har ju kunnat skjuta mig i sidan den där jäveln. Nej, han var längre. Mm. Kolla vad jag fick för vapen. Hacka. Jajamän. Nice. Scout longfuck. Ja, vänster. Akta höger. En höger. Han är död. Andra också. Taggar 59. Jag vill verkligen kniva honom och så. Nej, jag tar det.